van NRC, hè, Christus. Vi ska få sjunga en låt till er. Den låt vi gjorde nyss, I Need You, är en sång som jag har hängt med ganska många år livslust. Och berört många, många människor i Tyskland, England och Sverige. En fantastisk sång. Lite svårt att spela den ikväll, men den var speciell. Den här låten är också väldigt speciell. Och den här låten skulle jag önska att ni alla säger livslust, tänker på när ni sjunger nu. Hur otrolig den är. Den handlar om, egentligen om att Jesus inte vill någonting ont i era liv. Att när det är jobbigt och du faller, så är det inte Jesus som sätter krokben för dig. Eller när du bara drar ner gardinen och vill släcka allt, så är det inte Jesus som gör det mot dig. Utan Jesus gör precis tvärtom. Han lyfter dig. Han tar tag i dig. Han står så trygg bredvid dig. Han står inte för det onda, han står inte för det sjuka, utan han vill bara allt gott i ditt liv. Och jag skulle önska att ni tar med er det när ni sjunger den här sången. Låt det få präglas i texten som ni sjunger. Det handlar om en person i den här sången som har liksom gett upp hoppet. Och Jesus säger till den här personen att innan du ens föddes så hade jag en plan för ditt liv. Jag hade mina änglar som vakade över dig. Det är en fantastisk sång. Jag hoppas att du hör texten. Vi har inte översatt den, utan den är på engelska. Men jag hoppas att du tar till den här texten. Before the sea. Varsågod. You were born.
Thank you.
Daniel Oblitt? Ja, tågbanebord eller vad?
Jag undrar bara en sak här. När du har varit framme och med hos någon och snickrat, städar du upp efter dig? Är det svar? Yeah.
fått köra ett solo. Och jag har aldrig fått frågan. Alltså jag har smsat dig där varje kväll, varje morgon. Nej, det är liksom. Aldrig fått en fråga tillbaka. Så idag är jag inte heller dagen faktiskt. Men alltså jag skulle ändå vilja måla upp det som att du och jag är ändå åldervänner i den här kören. Så vi bär ändå upp lite kultur, vi bär upp lite stabilitet liksom när de inte annat. Gör läxorna, lyssna på mamma och pappa så här. Och lyssna på oss. Absolut. Men jag menar ju ändå att inte... Alltså jag har ju precis kommit upp i den här åldern att, att jag får inleda en anekdot genom att säga när jag var ung. Alltså jag har blivit ganska gammal nu om jag säger det själv. Ganska rik på erfarenheter och allt möjligt liksom. Men då är jag 20 år. Och hur länge har du varit ledare för Livslust? 25 år. Alltså det är så, för mig liksom, i min lilla pyttevärld, det är så sjukt länge. På de här ungarna liksom. Det är grymt är det. Och jag tror att på de här 25 åren så alla liksom, alla som sjunger Livslust, eller har sjungit Livslust, eller som kommer hit och lyssnar på konserter, eller med i församlingen kanske. Eller har unga som har varit med och sjungit i kören, så... Alltså tyvärr Annika, är det inte bara din? Vi är ganska många som känner liksom att den är lite våran egen ändå. Och även om man tänker att man känner det ganska bra i den, så känner jag nog det ändå bäst. Alltså det häftigaste då som jag har fått se, det är när jag var hemma och säger den en gång. Och så blir jag nedbjuden ner till källaren. Vi går ner där. Och i källaren så står inte ett lik, men en modelljärnväg. Alltså det är ganska vanligt ska jag säga. Och ha en modelltågjärnväg liksom, jag tycker det är riktigt ballt. Och det här är något som Einar kör stenhårt på, och det är även att man liksom att känner att Einar är lite sin egen så kanske man inte hade koll på det. Men nu har ni det allihopa Einar. Men det sprider sig inte, det var inte. Nej men, så vi tänkte att Einar, vänta, låter det som att du kommer
jättemycket. Ja, sluta nu! Får du bort idag? Vi har några låter kvar, det skulle jag göra. Jag sa till lyssnarna innan ikväll att sluta efter 25 år på ett ställe är ett tufft beslut. Det jag går in i är spännande och utmanande och jag ser fram emot det väldigt mycket. Men mitt hjärta ligger här. Så är det. Och trots att jag och min fru kommer att se fram emot fredag eftermiddag och fredag kvällar ihop nu, så kommer jag ändå att sakna livslust. Och det är ju så här att varenda gång, och det kan ni kolla upp, varenda gång som vi har varit lediga i livslust med fredag kväll så har jag inte kunnat slå mig till ro hemma. Och även någon gång när livslust har haft en annan kväljare ett tag som hjälpte mig, så satt jag hemma en fredag kväll och bara, men hur går det nu? Och nu har de, och nu övar de nu och nu kör de och så kanske de kör, och nu är det andakt och... Och min fru sa, du får väl ändå lägga av. Men så är det. I mitt hjärta. Jag måste sjunga. Men de är de absolut fantastiska, underbarsta ungdomar man kan tänka sig. Och jag säger det, alla ni föräldrar som är här ikväll. Jag vet vad ni går igenom, för jag har också haft tonårsdöttrar hemma. Och inga killar, men jag kan tänka mig hur det är. Så ska ni veta om att när jag får dem hit så är de helt underbara. De föregår med sånt gott exempel. Men en av de finaste sakerna som ni kanske tycker är så speciellt, jag gör det, det är vi har två busschaufförer som ofta kör oss på resor. En av våra busschaufförer, han sa så här, han kör dagligen buss. Och han sa så här, när jag kör livsbuss så är bussen renare när jag lämnar den än vad den var när vi kom. Det är gott betyg. De lyder mig, de är snälla. Ja, det blir kramkalas sen, vad ni vet det. Men tack så mycket. Ni är bäst. Nu fortsätter vi. Vi har två låtar på programmet som vi skulle vilja göra. Hoppas du orkar. Tack så jättemycket för allt stöd och allting, verkligen. Kom tillbaks hit fler gånger och lyssna på Livslust, lyssna på andra konserter vi har i kyrkan. Blessings are falling. Häng på nu, här blir det dans. Come on.
Jag har inte varit bland sopran... Jag har inte varit bland soprana idag. Nej. Har du bra här framme? Hej Anna. Är det bra? Du stod där borta innan idag, när vi övade. Nu står du här. Varför det? Jag kommer inte se. Jaha, och då hamnar du här? Nej, jag hamnar där. Så här är det bättre? Varför är jag här? Varför är du här? Nej, här. Inte där. Nej, jag tänkte där, inte här. Men du är här, vilket är bra. Att du inte är där. Ja, visst. Hur bra. Ja, det är bra. Ja, det är till så bra, Elisabeth. Inte bra. Hur länge har du varit med? Typ ett år. Nästan. Ja, det är det, va? Ja, vad gott. Men du ska gå hit upp. Oj, förlåt. Någon som vattnar fast det här ska gå. Hej, Emmy! Hej! Jag vill stå här uppe hos dig. Hur är läget? Det är jättebra. Här står man och kan ramla baklänges. Ja, jag vet. Ni har gjort det. Rätt in i orgen? Ja. Eller orlen, som man säger i småländska. Ja, precis. Säger du orgen eller orlen? Ja, det är bra. Det är viktigt. Och bilen? Bilen. Och cykeln? Cykeln. Cykeln, okej. Okay, det är bra. Hej, hur länge har du varit med just nu? Mitt fjärde år. Jag måste fråga vad du tycker om att vara med i Lyslös, Emmy. Jag tycker det är jättekul. Härligt. Vad är det som gör att man kommer hit varje fredag, nästan? Jag får träffa Ida. Det är kul tycker jag. Bra. Tack Emmy, vad jättesnällt av dig. Nu ska jag gå ner här. De är så rädda och så bra stämmer, jag förstår inte. Bara, oj, vad det här var. Jag tänkte att ni ska vara med på sista låten. Den slängs upp där. Och för er som har varit med förut så vet ni exakt hur man ska uttala detta. Och för er som inte varit med förut så är det bara att hänga på. Är ni glada nu? Vill du vara med? Och fan, är du? Nej. Du är hejaklack. Och Vilma? Ebbe! Kom hit, Ebbe. Du kan inte stå där. Evelina Westberg, hon är socionom här i kyrkan. Minns du när du var med i Lyslös? 11 år sedan. Finns det någonting du minns från den tiden? Alltså, jag är väldigt få killar. Tråkigt. Gjorde du någon resa? Jag kunde inte följa med. Va? Var det England? Ja, jag kunde inte följa med. Jag har rest mycket till England och mycket till Tyskland. Shabak, säger man. Shabak, kan du säga Shabak? Shabak. Ja, du går fort, hör ni. Shabak? Shabak. Ja, Barak? Ja, precis. Och Yada och Torda. Och det, allt det där vad det handlar om står där bredvid. Så gör vi lite rörelse, ni får jättebra vara med, okej? Okay? Så nu festar vi oss på sista låten. Värna, är ni med?